Du mellanlandar i Chicago i USA, vidare till Mexiko. Jag tänker, perfekt, jättelång resa. Sen ännu längre, jag började inte det hela dagen, det bara att flyga. Landar, kommer av i Chicago, då står en kille i tunneln. På 2 meter med batong och pistol. Jag bara, wow. Och så hälsar mig välkommen till landet med följande lilla trevliga hälsningsfras. Den kan ni ta med er. What are you doing in the United States of America, sir? Jag bara, oh, hello. I'm from Sweden. I'm just mellanlanding here. Vi ska vidare. Jag är inte van att utskälla. Jag har precis suttit ner. Jag har gjort något för det. Han bara, what are you doing in the United States of America, sir? Jag bara, are you crying? Sensitive. Jag tick, tick, tick. It's too much. Jag känner mig som Lille Skutt i en tysk porrfilm. Fel man på fel plats, eller hur? Känner ni det? Och så började jag kolla in mitt handbagage. Han bara, you got any guns or drugs in the bag, sir? Är det en kuggfråga? Yes! Han som Patrik Sjöberg pulver den här dagen. Han bara, what? You have? Jag bara, no! Och så var lite för väluppfostrad i svensk kommunal skola. Så han bara, no. But I can tell you one thing, Mr. Big Guy. If I did have... Ingen som hjälper mig, jag sjunker. Engelska. If I did have... Heter det det? Vi kör med. If I had haft. Du lär Swedish, motherfucker. If I didn't had haft... Jag tänkte att det kom kön längst i bakom. Kom bara, sluta snacka med. No, I would not put it in the handbagage. That had been stupid, mister. I don't know. Where would you have put it? Follow me to my office. Well, I'm perfect. Kan jag lämna i landet hos Seth McKay? Ingen bra start på resan, det kan ingen säga. Alla på planet till Mexiko såg jag. Alla. Kommer ner där 2 veckor, hallå, all inclusive hotell, alla ser mig, aha, Mr. Rubbern. Lite obehagligt kändes det. Men jag kämpade på 2 veckor i Mexiko, ska åka hem. Tänkte såhär, ska jag träffa den här snubben igen? Det blir ju ännu mer pinsamt. Han bara, hello. Han har sett saker över mig som jag har sett. Alltså, så jag bara, nej, nu ska vi hela vägen hem. Jag bara, bra. Vaknar upp på hemresedagen, alltså samma dag jag ska åka hem, vaknar av ett ljud som jag inte hört tidigare. Jag var det här. Upptäcker att det är min mage som låter. Vad glad jag blir, vilket härligt ljud. Då har jag fått så här resemage. Har ni hört, eller känner ni till ordet rännskita? Vad glad jag blir, hemresedagen, jag ska sitta 12 timmar med främmande människor på plan. Och bara, någon crazy frog här nere liksom. Du vet, det känns som varm sena bara. Man är obehaglig, man svettas, man är ursikt och in. Jag vill inte sitta på plan liksom. Jag bara sitter, herregud, hur ska jag sluta? Ångrar ganska kraftigt den där kycklingsushen jag testade kvällen innan. Men det lät ju spännande, chicken sushi, han bara, you wanna try? Jag bara, yes, han bara, good luck. Ingen bra. Jag kan säga så här, man blir inte populärast på planet om man har skitit 5 gånger innan planet ens har taxat ut på planet. Det gick bara i gaten. Det är ingen bra att springa fram. Jag har ju inga high-five-räder i mittgången. Ja. Det är svårt att döma också när gasmaskerna hänger och ringlar. Det är ingen bra. Hörde jag sig tillbaka och berätta.